Ja, hörni, varmt välkomna att än en gång tillbringa julafton med oss här i ettan. Vi har en julklappshög som jag vågar påstå är magnifik, med hårda paket, mjuka paket, runda paket, avlånga paket, alla slags paket. Och min första julklapp, den är ju redan upppackad, det brukar vara så. Den ska snart brinna, jag ska tända den alldeles strax för 30:e och sista gången. Visst minns jag den första julaftonen mycket väl. Och då ska jag kanske avslöja att jag hade hallåat eller varit programpresentatör, som det ska heta, i många år, både i radio och tv. Och jag tycker om den här lite udda verksamheten, när man liksom ska ta byggstenar som pausering, tonläge, stämning, väl förberett arbete och ärligt uppsåt, och bygga dem till en brygga mellan programpunkterna. Det är ganska fint. Och så lär man sig ganska mycket genom att sitta här också. Man lär sig till exempel att en påannons på 10 sekunder kan vara väl så svår, eller kanske till och med svårare, än en på 30 sekunder. Och då så kanske man också kan lära sig något av vad kollegorna gör en julafton till exempel. Ibland är de riktigt bra, nämligen de programmen. Alltså, jag hade hallåat mycket när min vän och mentor och chef, den dåvarande planeringsdirektören Åke Magnusson, kallade och sa att nu får du ta en julafton, sa han. Aldrig i livet, sa jag. Aldrig i livet. Julafton, det är heligt. Ja, men då kanske du gör en riktigt bra julafton, sa Åke Magnusson. Ja, så blev det. Och efter ett tag så blev det en julafton till och sen julafton till. Och till slut så insåg jag ju att inte minst de fattiga, de ensamma, de hemlösa, de sjuka behövde någon som talade till dem just direkt och just i denna stund som jag gör nu. Och nu ska jag också tända det här ljuset till er alla. Vi behöver många ljus i en tid av oro, hat och skräck. Då kan vi aldrig få för många brinnande ljus, kan jag lova er. Så. Nu brinner den ganska så bra, tycker jag. Och då är det väl dags att ännu en gång anropa min synnerligen gode vän och kollega Benjamin Feldreich och be honom säga det där för 43:e gången, som bevisar för oss alla att nu är det jul. Innan vi börjar vill vi gärna säga, från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Hörrni, repris, det vet ni vad det är. Det är att man sänder en sak en gång till och en gång till och en gång till och en gång till och en gång till. Så, nu är det som det ska. Nu är det precis som det brukar. Det är roligt att se en person som förbereder sig så oerhört som Arne gör. Det börjar ju tidiga morgon för honom och fortsätter hela dagen. Och sen vill han gärna veta vad vi tycker i kontrollrummet. Och vi säger ju att han är jättebra, för han är ju det. Är du klar, Sim, med Arne? Ja, bättre kan vi inte bli. Det är jättesnyggt, tror jag. Varsågod. God kväll och mycket välkomna till Studio 2 med omnej. För 22:a året i rad. Alltså han är ju, har varit och är Mr. Christmas. Han är liksom en riktig symbol för public service, tror jag. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Arne Weise är ju inte bara en legend här i Sverige, utan jag som då har firat mina jular, barndomsjular i Finland, för mig är också Arne Weise en legend. Man har kunnat följa med dig i Finland, man kan följa med dig i Köpenhamn, i Oslo, i Norden. Sätter nu er till rätta. Njut, för här kommer Kalle Anka. Benjamin Syrsa, Lady och Lufsen. Och Robin Hood. Och Musse Pig. Och tjuren Ferdinand. Piff och Paff. Och Piff och Puff. Och Feldreich. Vi som sitter ute i programkontrollen upptäcker ibland, ja men det här manuset hade han ju förra julen. Ljusen lyser ju aldrig så innerligt som i andras fönster om man är ensam. Man är ju aldrig så ensam som när det tindrar i andras fönster. Men det jag tror att alla överser med det där, för att Arne är en... Man har svårt att tänka sig julafton utan Arne Weise. För det är ju så att det blir inte många som inte vet att det är julafton. Det är ju väldigt mycket av tradition, och för många människor så ska det vara på samma sätt som det alltid har varit. Så jag tror att det här mer än något annat tillfälle, det passar att faktiskt bete sig rätt mycket på samma sätt. Så låt ridån gå upp. Upp med ridån. För nu går ridån upp i kanal 1 för julafton 1994. Han talar om att han tycker om att sitta i tv-rutan. Han tycker det är roligt. Och det är en fin sak, tycker jag, att han erkänner det. Jag har jobbat med andra storheter som påstod att de aldrig tittar på sig själva. Men det tror jag inte på. Ja, vänta, du vänta en liten stund bara. Arne, ett stort och varmt tack ifrån mig. Och sen önskar jag dig många, många lyckliga jular framför tv. Öj, det var en av fula gubbar. God, fin jul alla svenskar önskar Kalle och alla hans vänner. Ja, vad ska jag säga? Tack Kristina, tack ni alla som har hyllat mig på det här sättet. Och ni gjorde det på absolut rätt sätt genom att spela in en grej, göra en grej. Redigera en grej. Det som är tv för så många av oss. Förbereda oss och göra. Och att jag ibland säger samma sak, det är nog som Kristina Göttersson säger. Det passar. Vissa saker passar att säga. Och det passar också att säga en sak. Tack ska ni ha. Det passar också att säga en sak som jag glömde för Kalle. Felicia och Erik och Elias. Och John och Alvin och deras mammor och pappor. Jag glömde att hälsa till er. Nu gör jag det. Vad tyckte ni om den där hyllingen då? Den var inte så dum. Eller hur? Ja, jag blev... De sa att det skulle bli någonting, men de sa ju inte vad. Och jag är mycket tacksam. Speciellt när man är lite halvdassig så här som jag känner mig just nu. Men nu lyfter det, förstår ni. Nu lyfter det resten av kvällen, det kan jag lova er. När en gång när det inte lyfte särskilt bra, det var när jag hade Jolo i studion. Han ville inte sitta i direktsändning, han ville inte avstå från julsnapsarna. Så han bandade honom på morgon i studion. Men efter några minuter av hans fina tal så kommer producenten in och säger att halva Sverige söder om Örebro hör inte vad Jolo säger. Och då måste ju den intelligente tv-tittaren säga sig, varför gör inte Weiss någonting? Varför kommer han inte in med en skylt eller någonting? Det gick ju inte, det var ett band som gick. Och när det där bandet äntligen var slut så skulle jag då la vi ett närbild på ett ljus. Vi hade levande ljus på den tiden. Ja, det har vi nu med. Och sen så var det jag, och då säger jag så här, och hör noga på nu. Det var alltså fortfarande avbrott, och synden straffar sig själv. Numera så talar jag alltid om att igår eller i förrgår, då bandade jag det och det och detta. Man ska inte närras i tv, det kommer att visa sig om man är oärlig. Förr eller senare, det kan jag försäkra er.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.